Undrar ni också vilka som ingår i Ocean-liga? Är det Mustache Per, Slisken och Snoken? Eller Danny Ocean, Linus Caldwell och Rusty Ryan? Förvirrande! Luta tillbaka och låt oss förklara. I was really hoping to avoid that this time. Clooney, Pitt, Damon, Mac, Rainer, Khan, Affleck, Gould, Kin, Isad, Jameson, Cheadle och Garcia? Stjärnspäckare Oceans 13, torsdag 21.00 på sexan.